Vi går in i 2021 här med en stor vinst i ryggen. Vi kommer göra allt vi kan för att försöka ta hem bucklan ett år till. Det är mycket lättare att jaga än att bli jagad. 6 år har gått sedan vi stod här för första gången och nu är det dags igen. Genom säsongerna så har vi fått uppleva helt sjuka upphämtningar, ödesdigra misstag, men också en helt fantastisk underhållning. Yes! Vilken jävla skön fisk! Rappala! Ja! Släpp upp! Släpp upp! It's free! Skit i det! Yes! Det är lätt! Yes! Framför oss har vi 3 fullspäckade dagar med ett intressant och trixigt, men stundom väldigt belönande gäddfiske. Än en gång har vi begett oss norrut och här kommer deltagarna utmanas av en skärgård, en sjö och till sist ett eldsystem. Startfältet det här året lämnar inga överraskningar och därmed så kommer det bli en hel del bekanta ansikten. Men någonting som är nytt för i år är återtåget av det populära segmentet Lake X. Pike Fight är tillbaka. Nu kör vi! Pike Fight 2021 arrangeras av sportfiskeprylar.se, Sveriges ledande sportfiskebutik. Dessutom ett stort tack till våra sponsorer. Atlantica, båtförsäkring sedan 1916. Lowrance, förstahandsvalet för att hitta fisk. Leech, polariserande solglasögon för sportfiskare. Mojo Boats, störst i Sverige på sportfiskebåtar. Garmin, ta ditt fiske till nästa nivå. Humminbird, simply, clearly, better. Grundens, kläder för oss sportfiskare. Sportfiskarna, Sveriges sportfiske- och fiskevårdsförbund. For all our friends outside of Sweden, don't miss our international e-commerce sportfishtackle.com. Reglerna för Pike Fight håller sig till det vi är vana vid och inga ändringar har gjorts. Alltså gäller det att fånga 5 riktigt långa gäddor per dag för att placera sig högt upp i tabellen. Förutom de 3 deltävlingarna finns Big Five, där lagens 5 längsta gäddor under hela tävlingen räknas ihop. Dessa poäng delas ut vid finaldagens slut. Innan vi drar igång tävlingen, ett meddelande från vår ständige huvudsponsor Atlantica båtförsäkringar. Ni vet väl att Atlantica har något som heter Atlantica Assistans. Och det gäller året runt, dygnet runt. Det är bara att ringa om ni får motorhaveri, ni får soppatorsk eller kör in en tamp i propellen. Ring bara så kommer Atlantica och hjälper er. Och den ingår i försäkringen och det är ingen självrisk. Precis som alltid är det sportfiskarna som står för vattenpresentationen. Här i form av Jessica Dolk. I år startar Pike Fight längs en kuststräcka bestående av en djup och karg miljö. Här finns ett stort gäddbestånd, även om det kan vara långt mellan de produktiva fiskeplatserna. Området är stort och med flera ramper att välja på blir det intressant att se vilka lag som väljer samma fiskeställen. Den största utmaningen för teamen är nog inte att fånga 5 gäddor i detta vatten, utan här bör utmaningen ligga på att hitta fisk som storleksmässigt skiljer sig åt. Visste du förresten att det var sportfiskarna som efter många års kampanjande lyckades driva igenom det fria handredskapsfisket längs kusten? Detta var faktiskt så sent som 1985 och det innebär ju att vi idag kan fiska utan fiskekort längs hela vår långa kust och i de 5 stora sjöarna. Vi driver även opinionsarbete i andra frågor. Allt från miljöanpassning av vattenkraften till mer pengar för gäddfabriker till att rädda strömmingen. Vi blir starkare och starkare för varje medlem. Bli medlem du också. Klart vi är medlemmar i Sportfiskarna. Som Jessica precis sagt har lagen flera olika ramper att välja på. Vissa team väljer att traila i snabbt och andra tar en tur med bilen.
Oavsett hur de gör gäller start klockan 08.00 för alla. We have some small populations of pike in some of the bays here, but most of the area it's very tricky. It's so deep and you can find one here and one there. So the key this day is to fish the right spot. Otherwise you are gone. But it's going to be cool. It's going to be shallow fishing. It's going to be jagbait fishing, rubber. Yeah. So it's going to be cool. Yeah. Idag blir det tufft. Det kommer vara, vissa lag kommer fånga väldigt mycket fisk tror jag. Vi kommer börja på några spottar som inte har mycket fisk men som kan leverera några bättre. Och så har vi tänkt att safea upp med en sån väldigt välkänd plats som jag tror flera kommer åka till som har mycket fisk. Äntligen framme. En timme kvar till vi får göra första kastet. Ska vi se om det är några andra trailers här då? Jag säger inte trumman här, då heter jag Mofa Jinko. Det kan jag säga. Dun, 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 dun. Då blir det fight in the bay. Aha, surprise! Aha, good morning! Första dagen är alltid spänd och man är lite så här förväntansfull, men det är också ett kustfiske. Och är det någonting vi verkligen kan och vi är sprungna ur så här är det kustfiske. Där har vi har en fördel mot andra team, så är det bara. Det ska inte sticka under stol med. 5 gäddor är en baggis, men vi ska sikta på att komma över 4 meter. Annars blir jag ju besviken. Första dagen så fiskar vi i skärgården. Vi vet att det är jättesvårt att få en stor gädda i den här delen av skärgården. Det finns oändligt mycket små gäddor. Det gäller att hitta några lite större. Försöka sätta någon så här 90 fisk som en god chans. Jag tror man vinner på 4 meter plus den här dagen. Att Södra Sportfiske tar hem Pike Fight 2021, det kommer bero på att vi är det jämnaste teamet. Vi har kommit 1-1, 2-2 och egentligen vår enda plump på protokollet tycker vi själva, det är förra året. Där vi liksom är besvikna på vår egen prestation. Vi är bättre än så och det kommer vi visa i år. Känns jävligt hett. Känns bra. Skönt väder. Ja, lite dugg sådär. Det kommer tempen sjunka lite. Få ner lite pollen i vattnet, men det känns faktiskt jäkligt hett alltså. Måsarna är igång, tärnorna jagar. Vi höll på att få en svala i huvudet så att Victor sa så det är fan till och med riktigt lågt tryck idag. Det är så jävla snurrigt. Nu måste du ta din medicin. Din kamera då? Den tar jag här. Jag lägger min kamera här, Snucken. Fan, vad här bra. kommer min kamera ligga. Här! Gubbjävel, lägg ner i bilen. Gud, ge mig sinnesro att acceptera det jag inte kan förändra. Mod att förändra det jag kan. Och förstånd att inse skillnaden. Vi åkte förbi första spottet vi skulle fiska på. Och det låg ingen båt där. Det är väldigt konfundersamt på de andra tagit vägen. Men det är väl bra för oss. Så vet de någonting som inte vi vet. Men som sagt, är vi ensamma idag, då är det kan inte bli bättre. Jag tror i och för sig att ventilen kan ju vara någon annanstans på en andra ramper. Vi tar och ser vad det är för några personer vi har i viken. Och en kikare är väldigt bra att ha. Jag brukar använda den till att kolla på fåglar, kolla på sjömärken. Men den är också jättebra på en sån här tävling och se vilka andra som fiskar.
Det är roligt att vi ligger på rad här. Där har vi 13 Fishing. Ligger de närmast oss? Sen har vi CVC och sen så har vi Söder. Ja. Jag hoppas det går riktigt segt där nere. vi får se. Alltså, det kan ju vara så att gäddorna simmat ut här från den grundaste delen. Man vet ingenting. Och då ligger vi risigt till istället. Ja, det är så det är med tävlingar. Det blir tydligt vem som har gjort rätt. Det har ju varit lite tungt sådär efter de senaste 2 åren när vi har hamnat 2:a. Så att, det är klart man är taggad på att ta hem hela alltihopa en gång för alla. Så att, men jag är laddad. Första dagen tror jag kommer bli flera båtar som har rekat samma vikar. Det kommer vara jämna resultat. Det handlar om att ha lite is i magen och fiska bäst. Kanske också våga göra en förflyttning. Det är det som kommer leda till att man vinner dagen. Jag tror att jag och Evelina har en riktigt god chans att vinna i år. Vi brukar göra bra ifrån oss och för varje år så fiskar vi bara bättre ihop. Men det är klart, Sjö-X är en riktigt joker så den kan hjälpa oss om vi har otur. Finalvattnet är ju väldigt spännande. Det finns stora arga gäddor där och jag tror att det kommer bli en rafflande avslutning. Det tror jag. Det värsta med pikefight för mig, det är egentligen att jag tycker att det är långa dagar. Det är hårda dagar, man blir väldigt trött. Annars så tycker jag bara att allting är roligt och man känner att man växer som fiskare när man får tävla med hårt motstånd. Så, nu är det bara 8. Det blir bra det, Evelina. Now, it's time. We can start. Let's go. Den här kanten är mycket grundare långt ut så det är mycket växter här och sen blir det som en liten udde med en djup kant. Oh, fish! See that? First fish. Small one. Det är så roligt. Andra kastet. Och jag såg när den kom från sidan och bara... Det är kul. Okej. Bye bye. Det är roligt. Det är roligt. Yeah, it's for me. I'm so pumped up about this competition because I follow this program from the last few years, and I always say to Truman, it would be super cool to be there because it's amazing production, and yeah, I love to fish with Truman, and we love to compete together. So this one I think is going to be a little special. I think really happy with that one. Första dagen, vi kommer åka till ett ställe där jag rekade, vi fick rätt mycket fisk. Vi kommer att fiska mycket hårdbeten. Skulle de vara tricky, då går vi ner. Vi kommer downsiza, för mycket av fisken, den har varit med förr. Så att det kommer vara vår nyckel tror jag, att vi går ner i storlek i skärgården framförallt. Våran plan att komma hit är att vinna hela skiten. Pike Fight 2021, det ska CVC Fishing Team ta hem. Det är bara så. Häng med! Oh, it was a fish behind that. Yeah. It was a 75 at least. Yeah. Oh, he's there. Take it. Oh, it was so close. He's there. Yeah. Oof. Gone. Same fish. Same fish. Oh. You see? Yeah. But you see, it was really slow. Not super interested.
Ja. Är du med? Ja. Kom han. Ja. Yes. Bra. Snyggt. Yes. Första fisken i pike fight. Det är inte det minsta i alla fall. Vi fiskar ju som sagt över väldigt grunt gräs. Och twitching wrappen i Heavy Metal Roach med barbless hooks gör att den hänger så jäkla fint. Det var precis hänget, gick han upp och tog. Årets första pikefight-gädda. Fin lite 70s. Mycket lekskador, men nu kör vi tillbaka den där. Och så kommer vi ta en till. Rappa, twitching wrap. Yes! Skön start. Vi ville ju ha svar direkt och vi fick fisk direkt. Så det där är extremt skönt. Nu ska vi bara ha 2 bättre. Så kan vi slappna av lite mer. Och sen åker vi. Nej, vi slappnar inte av idag. Vad sa du? Vi slappnar inte av idag. Nej. Såklart. Kan slappna av på torsdag. Kolla han simmar efter. Han kommer här. Det är inte någon stor så... Kommer en till efter direkt. Ett. Inte den största, men skönt. Nu kör vi vidare. Ja, kör vidare. Se till om du behöver hjälp. Ja. Yeah. Efter förra årets egentligen misär för våran del, det är alltid svårt att inte prestera i sådana tävlingssammanhang. Så i år så har vi gjort läxan lite mera. Vi har gått igenom alla scenarion. Förra året så missade vi en detalj, det var gräs, för att vi letade inte gräs under reket. Nej, men det känns bra. Det känns lugn. Även fast i morse så fick man den här klumpen i magen. Och den klumpen i magen är en bra grej, för då vet man att man är taggad, man är på gång och man vet att nu gäller det liksom. Planen för dag 1 i skärgården är att vi ska först ta reda på vart är gäddorna. Är de kvar i vikarna? Har de spridit sig? Så första stället är att kolla av status på fisken. Och sen därifrån har vi olika scenarier vart vi kommer att hamna efter det. Så egentligen planen är att se hur läget är med gäddorna och sen tar vi det därifrån. Byter jag till en pet och kör mer rakgående, lite större bete. Får se om man kan få någon lite bättre att kliva upp ur det här. Nu bättre. Bra. Bra. Vart är han? Här borta. Jag måste få bättre över att tänka, men den där är bättre. Yes. Snyggt, skuppen. Nice. Skönt att få ett hugg. Det är satan. Ska vi se, hack. I SMB, där har man fått några gäddor på. Fy fan vad jag älskar det här betet alltså. Jag har fått så mycket gädda på det här betet. 98. Nice. Bra. Snyggt gubben. Nu kör vi. Ja, nu kör vi. Det är sån här högt gräs. Det har vi inte hittat någon annanstans på reket. Det här är väldigt fint gräs. Ja. Det är faktiskt lite grummel i vattnet. Det känns, jag trodde det var klarare först, men det känns faktiskt
ganska okej. Jag vill ha en bra kompromiss mellan grummel och klart. Får inte vara för grumligt. Det vi tror, eftersom det här är väldigt hårt fiskade vatten, så tror vi på lite annorlunda beten. Ricky 14, extremt naturligt. Det är så här vindstilla, väldigt lugnt. Då brukar mindre och väldigt naturliga beten vara bra. Och Elias gör någonting som de aldrig har sett förut. Vilket också ska vara hett. Creekcraw 14 cm. Det är ett känt bete nu för abborre som vi kom med förra hösten. Så vi biffat upp den och gjort 14 cm. Och vi har haft jäkligt bra fiske på den på räket. Det är 3,5 meter djupt och gräset är upp till ytan här. Men det är så jävla lugnt. De borde ändå kunna se betena på väldigt långt håll. Ja, står en här och de får öga på det så smäller det. Vi känner ännu mer press i år än vad vi gjorde förra året med en vinst i bagaget. Och samtidigt så har vi ju sett enorma mängder visningar på YouTube. Enormt stort stöd för mig och Danne, vilket vi är enormt tacksamma över och väldigt stolta över. Och vi känner också att nu måste vi leverera igen. Och vi går väldigt ödmjukt in för denna Pikefight 2021, men samtidigt så ska Westin vinna igen och det är inget som får komma emellan det. Det värsta med typ de här produktionerna, det är att man har så mycket förberedelser. Det är väldigt mycket tid innan produktionerna. Och sen när man väl står på vattnet och allt har förändrats och man inte lyckas knäcka koden, då, alltså det är fruktansvärt jobbigt. Just hela den här grejen med att man har 100 000 människor som sitter hemma i soffan och tittar på vad man gör, som också ser vad alla andra lagarna gör. Det är ganska lätt att bilda sin uppfattning i soffan och tycka att det ser enkelt ut. Men vi vet ju inte vad de andra lagarna gör. Vi vet inte vem som har hittat nyckeln. Vi kämpar för glatta livet där ute. Och när man väl står där och har det jobbigt, så tänker man att det sitter ju en hel fotbollsarena bakom mig i båten och dricker bira och undrar vad jag håller på med. När man börjar tänka på sådana detaljer, då börjar svetten rinna. Det är bara gäddfiske, men det här är blodigt allvar i Pikefight alltså. Ja, alltså jag har ett hugg som ligger så jäkla latent och vilar alltså. Det ligger och skaver. Ja. Bara sån. Det är tung. Ja, nej, ge det efter. Är det? Ja. Till höger. Där simmar den. Men den är nog under 60. Ja. Var det alltså? Ja, 100%. Ja, då ska vi speeda upp då. Det känns bra alltså. Det är bara att hitta liksom rytmen. Sen kommer det bara smattra på tror jag. Det är väldigt kvavt i luften. Men nej, det här kommer bli bra. Det kommer bli bra. En till följare, 80-plussare. Hade du en följare igen? Ja. Vi har en massa följare alltså, men de är inte ta. Men det är synd att det har varit helg innan. De kunde ha suttit på någon som har fått dem. Jag har haft 4 följare här på kort tid. Så nu ska jag gå ner lite i storlek på sig. Man kan trigga med en liten spinnerröv. McRobbie Junior. Kommer att ta 4 följare. Den enda var så det var en ganska ryggbred också. Kom igen nu då. Öppna käften och hugg. Ja, där satt jag. Jävlar. Så ser det. Liten jävla. Jävla slivbromsen gick. Nej, det är lugnt. Oj, han sitter på bakusten. En liten bebis. Årets första. Inte godkänd dock, men ack så fin. Kolla ryggbredd, hög liten gädda. Nu ska han simma tillbaka. Kan du inte mäta eller? Nej då. Ja, den kanske var 60. Den där var 60. Tror du det? Jag vet att den var det. Nej, vi bjuder på det. Det är inte de som ska. Iskall. Ja. Fan, jag hoppas att vi bara får 4 till nu. Han fuckat upp där. Ska vi mäta vi? Ska vi fortsätta? Ja, det ska jag göra. Ja, det ska vi inte vara så. Nu tar vi en till. Den kommer ändå försvinna från pappret. Helt övertygad. Iskall.
eyeballs, ain't nothing to it though. This is on me, ain't got much to do with who you know. Keeping it true to from 10 L's into a milli though. But they already knew that those farewell to your opinions. Och få vinna Pike Fight, det är en dröm som skulle gå uppfyllelse. Man lever för det varje år när man är med. Så är det. Möta alla de andra profilerna, knapparna på fingrarna. Det skulle vara mäktigt faktiskt. Så det är en dröm. Men i år kan vi nog kanske bli våran tur, man vet aldrig. Alltså det som är så härligt med Pike Fight är att alla som är med här är uppe i toppskiktet. Och det gör att alla steppar upp ett par steg till, för det är ju ingen som vill komma sist. Alla vill ju liksom ta för sig här. Det här är ju på riktigt. Ingen jävla lull, ingenting, utan alla går all in for the win. Liksom. Vatten är i år. Ja, det är nya vatten i år igen och jag känner mig ganska optimistisk faktiskt. Det har varit lite strul på vägen, men jag tycker jag har fått bra svar. Jag tror att vi kan bli väldigt, väldigt farliga år faktiskt. Taktiken är nog att fiska. Vi kommer nog fiska en hel del med mindre beten. Eller vi kommer varva, men jag kommer satsa en hel del på mindre beten. Jag kollade rapporten här nu och det är 20 under vattennivån sen vi var här och räkade. Så att det här vattnet är svårare än vad jag trodde faktiskt. Men fisk kommer vi få, det är jag övertygad om. Du är så jävla... Du är bara i din bubbla, gubben. Ja, du hör inte ett ord av någon annan. Jag plogar ut. Kolla, han jagar ut det. Jävlar. Fisk som jagar. Stora vågor där. Helvete, han var inne i vassen och tog något. Jag skulle ändå säga att det är helt optimala förutsättningar nu. Från den här värmen, det kommer in lite regn, fortfarande skönt i luften. Kunde givetvis varit lite mer vind här kanske. Det är så fint. Börjar med rödsvart som är grymt härlig färg i. När det är mulet tycker jag. Så jag har faktiskt riggat den här nu med Owners hullinglösa krokar. 1-0. Den här är normalt sett riggad med 2-0, men nu vill jag det är rätt grund här. Oj, det är bra. Det är en fin gädda efter. Oj. Kom igen. Oj. Stå där. Han är fortfarande tillbaks. Oj. Man ser dem ju så tydligt alltså. Fan, den där hade vi behövt, tänka. Man kan locka fram, man kommer inte ta nu, men man kan se att man kan locka fram. Det här var ju... Kan ju ha varit en 80-fisk där. Ja. Det är ingen bakom oss. Vi glider runt och testar lite. Det är haft 2 hugg. Så de är inte liksom super igång gäddorna. Men det är bara att vänta ut dem. Jag ser inget skäl till varför de skulle ha flyttat sig. Jag tror bara inte de är på hugget. Nej! Jag gjorde så dåligt mothugg. Den där var lite bättre tror jag. Bra. Vad sa du med? Vad sa du? Har du kört hybrid? Jag gjorde så dåligt mothugg. Jag höll på att byta fattning på rullen. Jag fick verkligen inte till det där mothugget. Nej, det är inte den enda fisken här. Åh jävlar vad stor. Det var den där jag missade. Ja, det var det. Det var den där jag missade. Ja, det var det. Fy fan vilken stor gädda. Man blir så lack att den där gäddan man missar alltså. Fy fan. Det där var en Big Five-gädda. Nästan. Kämpa ner. Ja, dra ett kast ovanför dig bara.
kommer nog inte få den där nu. Han där var riktigt stor alltså. Ja, han var intresserad av jerkbaiten men inte tillräckligt intresserad. Det var den där jag tappade. De växer inte på träd de där gäddorna, speciellt inte i det här vattnet. Hur som helst så är det trevligt med en liten pulshöjning. Viken där ABU, 13, Söders och CVC fiskar i verkar leverera, men de är riktigt svårlurade. Det är så spännande. Riktigt fint gräs här och så har du en dropp och vi har haft flera följare. Pierre tappade en fisk precis och jag har gått ner lite i storlek nu, får vi se. Om man vill bita. Try to fish a bit deeper on the weed. Somewhere swim some nicer fish for sure. Yeah. We're going to find that. Just need to keep on. It's a long day. It's no panic really. No. We just need to fish. Yeah, that's better. Better? Maybe no. No, small one. It's coming like a spoon. Yeah. You have it? I have it. 65, 66, 67. It's nice, some bite. They are there, so it's good. Just about time to meet the right size, but they want the bait, so that's good. Yeah, it's cute, huh? Cool. Bye-bye. Cool. Oh, better fish. Yeah. No, it's good. Yeah. Oh, it was nice fish. He's there. Oh, that was nicer fish. Yeah, that was 75. 75. Yeah, really nice. But he was so slow behind. He was not going to take anywhere, but they are there. But somehow they are not really aggressive. No. Oj, kolla. Där var en uppe. Ja. Kom igen då. Ta då. Tusan var det. Det var inte supergedigt. Nej. Där står en abborre. Oj, stor abborre. Fin abborre. 2-3 stycken. Jäklar vad stor den vänstra. Ja. Shit vad fin. Vad häftigt. Den var satan. Är de sugna på din Ricky? Såg du hur tjock den var eller? Ja. Nej, de kom bara simmande från under båten. Oj, nu kommer det. Kolla. Ja. Plogen. Ja, men du. Vad sjukt. Såg du? Den är efter. Oj, den kommer. Den är där. Alltså den är ju 55 liksom. Det är ju som en stor abborre. Här kan den komma så fort och sen bara stanna. En sån där ska inte liksom fundera över saken. Den ska ju äta. Precis. Det är ju en mikrosnipad. De ska ju bara ta. Hur kan de liksom vara så avtrubbade så att de... Jag fiskar ju inte direkt med 24 bultis. Jag kör ju med 14 Ricky. Sånt här är oroväckande. Det är jättedåligt. Oj, kolla nu. Kolla. Och den är precis bakom. Ta då. Kolla. Men den kommer... Den är helt... Kolla, den är helt limmad i. Ta den då. Alltså, vad håller... På riktigt alltså. Ser du vilken... Det är typ en 65-are där. Kolla. Nej. Ta den då. Vad håller den på med? Så där ska inte en liten gädda bete sig i något vatten. Det är någonting extremt fel. Det är något extremt fel här. Väldigt irriterande faktiskt. Jag har aldrig sett det här beteendet så små gäddor för. Alltså liksom, sådana här gäddor följer och inspekterar, gör små utfall och grejer och inte tar. Det är ju som att de har ätit näbbklister. Jag har aldrig sett någon liknande på små gäddor. För att jag fiskar ju verkligen med ett bete som inte är på något sätt utstickande. Det ska inte vara suspekta gäddor liksom. Det är något som är kooperativt fel här, det kan jag lova er. Det är jättejobbigt. Och där var ändå 1, 2, 3, 4 följen plus där. Nej, där var den efter. efter. Efter precis. Kom igen. Nej, där. Han slickar liksom på den. Ja, helt sjukt ju. Det här. Jag tror inte att den kan vara godkänd va?
Jo, det är den nog. Nej, tror jag inte. Tror inte den är 65? 60. Ja. Jag gör så här lite på vatt. Nej! Nej! Jag brände den samtidigt så att min lina flög in i din... Nej, runt håven. I dig. De kanske är 60. Jag tror inte att den är 60. Men det är... Ja, då. 63 centimeter. Boom! Jag hade haft kaffe kunnat ta lite kaffe, men herrejösses. Så man satt liksom... Nej. Men den där ville ha, den var ju hungrig. Ja, 3 gånger liksom. Ja. Nu är ju Henrik överlägsen med scoutjörken, men jag testar ändå massa beten för att se liksom om det kan vara något. Vad heter färgen? Den där är väl... Inte någon Crimson Cry, nej. Nej, Kex. inte vad den där heter. Det är Marcus konstiga namn som ingen kommer ihåg vad de heter. Ja, 3 meter. Åh, jävlar vilket hugg jag hade! Satan! Där går man igen. Nej. Ja, ser han där. Fan också. Jag kommer väl igen. Det är bra. Lite krusning och kanske. Jag var inte beredd på det där. Skulle suttit ändå, tycker man. Det var bra hugg några gånger. Till det här, när jag kastar de här lilla petosarna och även jerka och sånt, så kör jag gärna en 7-8. Tillräckligt lång för att kasta långt, tillräckligt kort för att kunna lekfullt fiska den. Och skulle jag vilja fiska ännu grundare så använder jag lite längre spö, typ en 8-6. Men till allt det här jerkfisket eller aktiva fisket så kör jag oftast en högre utväxlad rulle. I det här fallet är det en 8, koncept A3. Och skulle jag nu köra till exempel en hacke så är i varenda vevtag så här en vändning. Så du kan ju till och med använda 9-foten om du vill ha spöt rakt mot betet och bara jerka på den. Och då har du ju hur mycket moment som helst när du ska kroka fisken sen liksom. Oh, nej, vad stor den där var! Vänta. Han kände den eller? Inte känna. Nej. Fan. Det där var 90. Ja, var det? Ja, jag är med och hovar. Alla dagar är vi med i veckan och hovar. Du vet, jag trodde den tog den. Men den var gapad över den. Han är kännare. Fan. Hade jag inte haft brillan när jag hade på mig hade jag fått den. Nu har jag en. Nej, det är också en. Nej, helvete. Det är lugnt, det här var inte fett. Han står här och tar ner mig på jorden, men det får han göra. My heart is on fire. I can't live without this desire. I love to fish. Kolla. Den där kommer ta. Den är hur stor som helst. Nej. Jo, jag har han. Nej, han krokar lös sig. Nej. Ja, men han krokar lös sig. Ja. Jävlar. Oj. Det här är typ dagens största fisk. Det där var inte vad man vill se. Jag ska kroka lösa det vattnet i en sån här tävling. Men det här är en av dagens största fiskar för oss. Jag såg hur han satt och han bara svänger runt. Kroken lossnade och så fastnade i ryggen igen. Men det där var typ en 90-fisk. På tema. Fy fan. De finns här. Jag har sett flera sådana där. Nu har vi varit i kontakt med 2 bra snabbt. Kolla den där. Det där är ju meters. Oj, den där är stor. Den där är stor. Den kommer ju från härifrån. Vänta, oh shit, den där är ju skitstor ju. Den är ju riktigt stor. Det där var inte samma fisk.
Jag stannar lite Vänta, här. den vänder åt andra håll. Gör han det? Åt mig alltså? Nej, den är där borta. Jag ser den där borta. Ser du? Där någonstans. Perfekt. Kör nu. Gasa på den förbi. Den var ju hur som helst. Nu går du rakt över. Ja, jag ser. Där. Han kommer. Han kommer. Nej, han vänder. Oh shit, den där är ju meter. Lätt. Nej, jo. Det är 90 fisk. Jag säger nu att den är en meter. För fan. Det blir bra tv. Nu kommer han. Nej. Alltså de är ju här. Jag stod utanför där jag tappade den. Ja, bättre. Vilket jävla hugg. Tänk på att spöet sitter. Nej, den är inte bättre. Jävlar. Upp. Är du med? Jag är med. Upp med den. Jag kommer. Bra gubbe. Boom. Första godkända. Ja, den är 71 va? Vänta. 71. 71. Snoken, han gör det. Nu ska vi skriva på papper och grejer också. Ja. Första godkända. Vi ska på lite. 71 centimeter. Tog hårt. Stabbiga gäddor. Fina ryggar. Jättefin alltså. Så, nu får vi gå tillbaka. Hej då. Boom. Boom. Så ja. Sa ju det att jag skulle få bättre. Iskall. Min lilla rackare. Jag ser du att din förra fisk var 60? Jo, nej. Vet du vad skönt är? Vi kan inte bevisa något. Den simmar i vattnet. Så ingen kan ha rätt. Så jävla bra. Vi får väl se när vi bara har fått 4 godkända efter den här dagen. Och den där fisken hade hjälpt oss att vinna. Nej, men jag kan inte säga att den... Ja, men vi kommer få... Lugn. Ja, den där hade vi petat bort, tro mig. Satt den hårt den där? Tog vi loss? Gick av loss i hoven. Det gjorde den? Ja. Jävla hårt den hög alltså. Boom! Lite pike. Jävlar, vilket hugg jag hade. Vilket hugg jag hade. Vilket jävla hugg. Det är stopp, där nere. Får du fisken? 80 fisk. Fan! Vilket hugg det var. Det är sant. Fan! Det är så trögt. Måste sätta fisken alltså. Förstår du att vi bara kommer få 4? Jävlar vilket hugg det var. Det är sant. På bygg till också. Det var en bättre fisk det där. Det där är inne. Alltså, fan, in i vassen är man höjer. Helvete. Fan kunde jag bränna den där. De är så snabba. Jävla hugg jag hade också. Det är sant alltså. Om jag så inte kommer tillbaka, han har slagit upp hela skiten. 2 i rad tappade det. Sur jag blir. Det är sant alltså. Han högg hårt också. Ja, men då fastnar han inte. Det här är lite krusning. Bra hugg alltså. Fisk alltså. Jag också. Men fan, han fastnar ju inte. Jäkla skitgäddor. Det är sur. Han bestämde sig att han kommer. Det där var som min... Ja, men det kom en annan. Det var helt sjukt. Först hade han en som vände, så kom en annan. Bara boom. Jävlar. Ja, kolla. Slivbromsen. Jag sitter på. Ja, det är lite. Den är 60 i alla fall. Och den sitter så lös. Den kommer hoppa av. Den är hullingslös. Ja. Den där är över 60. En liten knubbis, 68. Kolla ryggarna på dem. Bravo Snooki. Jag sa ju det. Den första är minst än så länge. Vad är klockan? Du står på lodet gubben. En första titt på skåren visar som tidigare nämnt. Fisket är inte lätt just nu. Men trots det så börjar papperna sakta fyllas på.
fråga. Fort hov. Den var inte så stor, men... Dum i huvudet. Ja, men alltså, den där gäddan, den är typ blind eller något. Den har iglar på ögonen. Alltså jag skojar inte, den högg 5 gånger. Den högg, missade, den högg, den missade, den högg, den missade. Och jag står liksom och ser, jag bara, men nu har du ju draget framför nosen, då hugger den på sidan. Nu har du draget framför nosen igen, då hugger den på sidan igen. 5 gånger högg den och sen fastnade den. Det är otroligt. Jag har haft 2 bra fiskar på. Jag har missat båda. Den enda fisken jag lyckas få upp, den är blind. Jag vet inte vad det säger om min gäddfiskepotential. Kolla här vilken fin gädda. Man kan se att den är nylekt. Den har spräckta fenor, den har mycket skador på kroppen. Det är en hona som precis har börjat äta. Släpper den, kommer klara sig bra. Men tog på den här, en liten hybrid. Och jag tycker hybrid är bra. Dels så går den ju väldigt attraktivt. Men gäddor har ju också... Härligt. De har ju också ett sidolinjeorgan så de kan känna vart andra fiskar och byten är runt omkring dem. Och för att de ska kunna använda sidolinjeorganet då krävs det att bytet så att säga skickar ut mycket impulser i vattnet. Att det rör på sig mycket. Och jag tror att hybriden är ett sånt drag som gör det. Som gör att gäddorna känner det mycket även om de inte ser det. Nej! Det där var en bra fisk. Vad var det där på? Den här lilla McMean. Nej. Jag såg den. Jag också. Ja, fast. Där är den igen. Där är den igen. Ja, det är en bra fisk där, Evelina. Vilka jäkla... Men så jävla sega. Surgäddor. De är riktigt tjuriga alltså. Det blir varmare och varmare. Det är varmast på kvällen. Bara efter. Kommer den. 2. Ja, jävlar. 2 gäddor efter. Det är ju helt sjukt. Helt otroligt. Vad är det mer om? Alltså jag funderar på att downsiza rejält alltså. Jag är så skoj om man skulle haft en liten shadow wrap eller scout switch. Ja, vad säger man? Frustrerande är bara förnamnet. Och du har lagt ett kast där innan också och de inte kom fram. De är inte lätta att hämta. Lilla råttan då. Jävlar! Den kanske är lite större faktiskt. Alltså verkligen ingen giant, men den är godkänd i alla fall. Tog på så jävla lång lina. Jävlar. Gäller att anpassa sig också från att man tänker att det blir rally till att varje fisk som hugger nu är en seger liksom. Varje fisk är ju en seger. Det är verkligen ingen gris såklart, men nej, det är ju också, godkänd fisk liksom. Det är mycket gräs på. Den är jättebra för att vara oss idag. Ja, mycket gräs. Vad det? Vad fan vad tungt den känns. Nice. Skönt. Dit. 78. Nej, 77. 77. Jäklar vad den var sargad fast den har ätit. Lekskadad. Liten Norrlandsgädda eller vad man säger. Jättemycket lekskador. Vi släpper tillbaka den här snabbt. Oj. Hej. Gädda efter gädda, inte du säger. Hej då. Ganska intressant att se CVC när jag tog fram hovarna. Då drog de direkt upp, vände och körde raka vägen in till kanten för att inte släppa allt där. Det är rädd på att de inte har ett monsterrally. Jävla fin vind det kom nu, hörru. Verkligen. Skönt. Jajamän. Tog en bit ut där. Säger det. Ge Niklas lite emoji och sen är det bara klart.
du med? Every fish counts. Ja, yes. Jag har inte plockat ut en tång kvar sen sist. Nej. Jag bara, vad tungt det kändes. Sköna hugg nu. En helt liksom gått från det här loja till att bara attackera betet. Skitarga. Det är inget giants, men det är ju gäddor på pappret. Okej, vi säger 67. 67. Jajamän. En liten 67. Får snabbt gå tillbaks här. Hej då. Och vill i. Bra där. Shit. You go the other side. Yeah, but they're gonna take the best. Yeah, but that's nothing you can do. Nu bättre, mycket bättre. Den här är jättestor. Ja. Bra, Matte. Ska vi styra mot den? Ska jag fixa? Nej då. Den är snart här. Kommer. Är du med? Jag är med. Snyggt, Matte. Grymt. Ska jag? Yes. Den här är fan 90. Lätt. Den här är grym. Den är till och med... Akta min hake så du inte sätter den i knät. Bara ankrar du här eller? Fan vad fint. Grymt, Matte. Fy fan. Vad kul. Ja, vi tog ett beslut om att gå över på grundkanten och möta CVC. Jag kastade in min peto väldigt grunt. Så bara släpper ner droppet och då kommer den. Alltså i skärgårdssammanhang så är det här en riktig ross. Still. Tappa inte igen. Är du med? Ja, eller? Thirteen har verkligen hittat rätt och börjar detta året storstilat. Fullt papper med sikte på mer och större. This is better, I think. Vilket hugg. Det var så jävla coolt alltså. Tänk lite. Ja! Uff. 17. But it's good. Nice one. Good job. Ja, det är kul. Vi är på ett spot. Alltså jag har ju märkt det här spottet. Det är växter här och vi åkte runt en båt här. Vi gjorde perfekt. Så jävla roligt. Alltså den här färgen är så fin. Sucker punch. Sucker punch. Riktigt fin. Jag hade bra på den här på reket också. Nej, nu måste vi fiska. Are you looking for the products we use in this episode or other cool fishing products? Then visit our web shops to find one of the largest fishing tackle selections in all of Europe. For our Swedish customers, check out www.sportfiskeprilar.se or visit our physical flagship store in Stockholm, Sweden. For our German customers, go to www.sportfishtackle.de, and if you're shopping from other countries, go to www.sportfishtackle.com. We offer good prices, fast shipping, and a huge selection of fishing tackle, no matter the genre. Det är 4 båtar här. Ja. 13 ligger till vänster där.
söder... Okej. Nej, det är 13. Nu ligger de i vägen för den andra båten där. Det är 4 lag här inne. Ja, alltså det är ju väldigt få lokaler som håller gädda längs med den här kusten. Och vi visste att det här är en sån här safe spot där liksom alla vet om att det finns gädda här inne. 4 utav de andra lagarna ligger här. Vi försökte fånga storfisk på 2 andra spots. Av någon anledning så är det helt lugn i helsike att fånga fisk där. Så nu ska vi åka båt 25 kilometer ungefär. Och se för vi kan... Vi kommer att komma på ställen där vi får vara själva i alla fall. Det är ingen idé att ligga här. Nej, förhoppningsvis kan det i alla fall hjälpa oss. I alla fall fylla pappret. Ja, vi gav det här stället en chans. Vi hade efter några bättre fiskar här på reket. Så vi tänkte att vi bara skulle lägga någon timme här bara för att se om vi kunde få dem. Det var väl lite som vi tänkte att det skulle vara trögt idag. Men nu verkar vinden picka upp lite så nu ska vi dra vidare till några lite mer grundvattenskanter med lite gräs och grejer på. Där vi hoppas på att kunna få lite magi. Just inne också, de verkar knepiga där. De andra stod inne i vassen. Det måste ju vara varmt som satan. Jävlar! Hade du hugg? Ja. Nej. Jo, ja. Fan. Det här är fett med gräs där. Kör du med? Det är det. Fan, vad knepiga de är. Det går som en klack här bara. Kolla nu. Här, det är djupare, mycket djupare. Och det är det för att se. Kolla här, inåt i mörkt, det ser du va? Jag kommer ihåg att det var 0,4 där när vi var. Men här var det aldrig. Så du får dra ut båten. Vi ska bada. Vi var hela vägen in där gubben. Vi ska bada. Där inne var det 0,4 så nu är det 0,30 där inne. Ser att det går neråt där. Jag har ett spår här gubben. Ja. Här, där är spåret. This is gonna be interesting. Där. Bättre. Oh fuck. Oh. Holy camole. What a strike. Säger jag bara. Han såg ju bra ut när han... Snyggt. Yes. Alltså de tar så löss och de lossnar direkt i hovet. Alltså det är det sjukaste där. Alltså det är liksom... Ja, det är hugg liksom kasta in, men det som ändå är uppenbart här, det är, jag har testat runt många drag. Hybrid enda jag får hugg på. Det är inte de största vi får upp, men det viktigaste är att vi börjar få fisk kontinuerligt. Där. Härligt! Bra Tobbe! Nu måste vi fylla det här pappret. Kanske blir det byta till hybrid sen. Ja, hybrid säger jag bara. Hybrid, det är gäddfiskets Yggdrasil. Är inte Yggdrasil den där världseken i mytologi? Jag vet inte. Jag tror det. Det är en stor gädda, va, eller? Bättre i alla fall. Kolla, ser ni? Han är helt paralyserad. Han är ju svalt. Jag har el i hela linan, vet du. Han kan inte röra sig. Det är en ny teknik. Elfiske fast med linan. När de hugger så paralyserar man dem. Då lossnar de inte. Woho! Det var bättre. Bra. Grymt. Nu kommer de. Tobias hybrid Fränstam. Jag tror jag ska byta mellannamn. Så är det. Ja. Så är det. Det är riktigt fin gädda. Jättefin. Fin gädda, 86 centimeter. I de här vattnen så tror jag att det där är en riktigt bra fisk. Grymt, Evelina. Nu går vi all in på hybrid tycker jag. Ja, nu jäklar. Nu är det bara att köra hybrid alltså. Hybriden har 2 ugglor. En uppe på huvudet
en längst fram. Betet går väldigt olika beroende på vilken uggla man använder. Och när jag börjar en dag som den här idag, då står jag och byter väldigt mycket faktiskt. Och så ändrar jag väldigt mycket inspelningshastighet. Jag fiskar lite snabbt, jag testar fiska liksom lite långsamt, spinnstopp, inte spinnstopp. Man får variera sig och det är det som jag gillar med hybrid. Att det är ett bete med många beten i sig. Man kan liksom verkligen variera hemtagningen, variera gången med hur man sätter den där ugglan. Och oftast hittar man något som gäddan vill ha för dagen. Better. Better? Yeah, I think so. Could be, yeah, could be better. Good. No. No? No. Are you sure? No. The net? No. Small one. It was just good on the strike, but the When rod Pierre is like... said better It than was- usually. No. It's a big fish. Yeah. That's the 70. Maybe, yeah. It's the longest. Take it easy. You are a small hook. Good. That's the biggest. Maybe not. Så, vi har så många följare alltså. It was a Nästan cool varje kast. bite, my friend, I tell you. Vi behöver lite mer vind bara. Men de är här och på något sätt så ska vi ta några större. It's kind of long. It's not huge, but it's better than 67. Yeah. And the bite was so nice, especially with that light gear. So cool. Yeah, nice fish. 82. So it's not a huge fish, but you never know. We don't know what the other guy doing, so we're happy anyway. We improve. So it's good. He's on the right direction. We have a couple of nice fish as well, similar size. So hopefully we can trick them. But it's a beautiful pike, the color. So we put it back and keep on going. Nice one. Better? I don't know. Fish. Oh, good. I don't know. Better? I don't know. The rod is so no. It's not big, but it's maybe. Yeah, it is. Oh, yo. Chai. Oi. This is fun. You ready? Coming up now. Jesus. I can pull too much with that rod. Good. It's better. Good. Small bait again. Another one, 76. So improve a little bit some of the fish. So it's good. 76 on the nano with small rod. It's good fun, you know. You fight quite good for a small 76. Nice one. Oh, that's a nice one. That's a really nice one. Oof. That's the biggest so far. Yeah, that's nice fish. Maybe 85. 85, 90. Yeah. Oi. Fish are here. That was a nice one. Oi. He was interested in the bait, huh? Yeah. Ooh, I missed one.
Det börjar hetta till i CVC-båten och vår nya franska vän Pierre börjar komma igång ordentligt. Fullt papper och endast 1 centimeter bakom ledande 13 Fishing. Oj! Jävlar vad snabb jag var där. Och en gädda, ganska fin hugg. Ja, du ser virven fortfarande än. Han bara missade. Jag skickar vägen och bara akta. Rappala, Viktor behöver risktillägg. Safety glasses. Ja, men den var hugg utåt. Ja. Kul. Fan, min tunga slant. Hot like lava när det är så här. Kolla, nu kommer han. Den är bättre. Ja. Oj. Ja då, jag krokar av honom också. Den är bättre. Den är bättre. Lilla Peter does the trick. Jag har stått här och de har bara följt. Och sen Viktor hade en riktigt fin följare in på hacken. Han var så ändå sugen. Kastat ut med lilla Peton. Han tog. Ja, det sätter jag också på lilla Peton. Alltså. Jag är så jävla rädd. Kasta in den i båten igen. Shit vad grov den är. Den är skitfin. Jättefin skärgårdsnonna. Är du med? Ja då. 88. Ja, alltså 88 Pure Love. Vi hade hoppats på 590 den här dagen och då får vi det, vi är nöjda. Nu har vi 89, 88. Det får duga, men nu ska vi ha 3 till och sen får vi se hur det här blir. Men jag tror att våra nyckel just nu är att vi går in och fiskar så mycket grundare än alla andra. Inte för att jag vet vad ni har fått, men det här känns... Jag tror det här är det som gör att vi kommer få lite större fisk idag. Där var den bättre. Kom ner i vän. Den är efter. Ja, där. Ja. Den är ju bättre. Är du med? Jag krokar av honom. Alltså, du vet, han hugg en gång och jag bara, fan det var lite bättre. Jag säger det hela tiden, men nu säger jag det igen. Det var lite bättre. Alltså, den var lite bättre alltså. Var den där bättre? Ja. Den här var bättre. Den här var bättre. Men då kom han in här och så gjorde spinnstopp typ 2 meter från båten. Viktor snabb som en iller, hämtar hoven in den här krokar fisken typ. Och sen ligger han här. Nej, 75. Nej, nu, där. 75. Ja, bra. Shit, vad snygg jäkla leopardgädda. Kolla här, kolla vad snyggt. Det är ju så snyggt. Kan ju inte... Alltså du vet, jag älskar det här. Jag älskar att fiska gädda. Och få vara ute i de här tävlingssammanhangen och tävla mot ett gäng sköna kompisar, konkurrenter, kollegor, kalla vad de vill. Tillsammans med Viktor. Det är så jävla roligt. Och varenda hugg, du bara... Du njuter liksom. Och jag hoppas ni också som kollar på det här förstår hur kul vi tycker det är. För vi tycker det är kul också när ni tycker det är roligt. Nog om det, nu ska vi köpa fiska för igen. 13 Fishing gasar vidare och man kan inte ta miste på känslan i båten. Första team över 400 centimeter. I Westinbåten är det motsatt läge och där har det gått riktigt tungt. Men nu verkar första fisken vara nära till hands. En liten sniper. Kan vara 60. Med lite tur så är den upp på 60. Oj, vad den har hår. Den har slukat. Bra beteende. Slit in den. Ja, men den är nog 60. Jag vet faktiskt ingenting om hur 60 ser ut. Det är jag. Shit, alltså man får kriga för fiskarna ändå. Här har de ju lite bättre beteende i alla fall. De stod precis när de stod på reket där. Så nu är den blöt. Vi får se om den når upp på 60. 64 med lite råge.
Oj, vad grov. Fin tjock gädda på Swimmer 64. Nu letar ut humöret. Oj, vad grov och fin den var. Ja, riktigt grov. Det var en liten moment of truth där. När de bara... Där. Härligt. Härligt. Jag kör hovmadam idag. Vad är det som händer? När gäddorna strikar hybrid är inte så stor. Nej, men jag vill ha den. Ja, jag ska få den. När gäddorna strikar hybrid står tiden stilla. Det är gött. Gött. Vi ska ta den på andra grejer med, men... Nu är de här gäddorna som har varit fram och visat intresse förut, nu börjar de liksom strika. Ja. Det är den här hedliga färgen, Green Badger. Det är en riktigt bra färg. Men det kommer faktiskt nya färger i år på hybrid. Så det ska bli kul att se. Jag har inte riktigt sett dem än, så jag vet inte vad det är för några. Fantastisk skärgårdsgädda. Otroligt fin. Han ser lite sliten, han ser sargad ut. Så vi låter den gå tillbaka. De har ju ett hårt liv, gäddor. Det är hårda tag i sängkammaren, kan jag säga. De ser ut som stryk. Det är stora sår på dem och förstörda fenor. Och... Sen är de ju också lite luriga. Det är ju honorna som blir störst. Så som hane, då gäller det att lägga benen på ryggen när akten är klar. Annars kan man dessutom bli dessert efter själva akten. Jag har gjort en förflyttning. Här var vi faktiskt hade efter en riktigt fin fisk här på reket. Och förhoppningsvis finns ju den kvar här. Och det är sjukt coolt om vi kunde få den. Då ligger vi bra till, tror jag. Det skulle kunna stå någon gädda i. Nej, jag brände den. Nej, vad synd. Åh, kolla plogen. Åh, jävlar. Där, snyggt. Bra. Den är större ju. Jag vet inte, ta... Oinke. Den där är lång. Jämfört med de vi har fått idag. Ja! Yes! Det är ju 70 plus. Det här är slimet. Snyggt. Jag spinner mig till klarvatten, känns ju inte som det. Så bara, det där var en fisk. Yes. Och jag har tappat spöt. Bra. Fasiken. Hon är lös och ingen trailerkrok. Diss. Oj. Bra, Henke. Alltså på riktigt. Idag, jag blir så glad. Kan du trycka det här på det? Liksom? Det är jag glad för. 83 centimeter. Jävla bra. Det är så sällan man blir glad för den. Men här är ju verkligen exakt en sån fisk vi vill ha. Ja, verkligen. Oh. Där ska du vara nöjd med det här. Fast det finns fler. Se det här slimet som är här. Det är inte exakt vad jag trodde. Jag skulle kunna fiska. Dra en jävla på spinnerbait. Ruskigt jävla bra. Fan vad vi behövde. Det där behövde vi, Henke. Bra där. Yes. Och så klipper vi den där 90-fisken där uppe sen också. Och en till. Yes! Det var ju så skönt att få den där. Jag har högt 2 gånger, det tackar jag för. Ja, vad bra. Ja, den är okej. Är den där? Ja. Tänk på att vi har liksom, inga monster vi ska byta ut. Nej, det har inte. Jag måste nog ta en. Här eller? Här. Där. Bra, Henke. Den där är upgrade. Och så. Den där. Bra. Yes. Ja, tackar. Yes, jag kände direkt att det var i alla fall en fisk. Liksom. Så att säga. Ibland när det inte finns vatten när man kastar, då kan man ha ett sån här flyt som en kork. Flytslider 10. Nu rätar den sig i hoven här, men går att fiska 1 decimeter under ytan. Niklas kör en fluga på samma teknik, att vi har precis över det här konstiga klägget. Vi hoppas vi kan komma vidare in med båten, det är inte helt säkert faktiskt. Det är inte djupt, men finns det vatten finns det gädda. 74. Perfekt. Snyggt.
74. Sliderflyt. Fegt, men vad gör man inte när det är tävling? Bra. Love it. Ska vi se. Ibland blir det så att de inte ens förstått att de har blivit fria. Så att snart kommer han förstå det och dra iväg. Jag vet inte, det känns som det bara stängdes av helt. Men ja, vi får se. Nu åker vi till ett ställe där vi hade som bäst fiske. Är inte fisket bra där överhuvudtaget, då är det nog dags för oss att börja göra om, göra rätt. Nu kör vi! Fan att vi inte skrev upp din gädda. Den var ju för liten. Den var inte för liten. Satt den? Ja. Godkänd. Det vet jag inte. Oj, oj, oj. Tänk att en sån här liten gädda verkligen kan ge en så jävla mycket kärlek. Nya McRubber Offset levererar en bäst! Där satt den till en liten rackare. Den där är... Stekpannefisk. Var det grym hållning eller? Fullt papper är alltid bra. Även om de här små är helt... Jag älskar de här små. Wonderful. Så nu står han där och väntar på att få simma iväg. Hej då! Snälla var den där lilla. Kolla igen, den är efter. Där, det är 2 stycken här. Jag hade ju också. Min hög. Och din är större. Jag tittade på dig, det var ju helt idiotiskt. Fan, Stocken. 2 stycken, vem står där? Ner med krabbkronor. Sätt på i Polen. Helt sjukt. Fan, den här högg ju på min till och med. Jag stod och tittade på din och så kände jag hugget liksom. Där så. Där är arg. Den är över 60. Det borde den vara. Det borde den vara. Jag tyckte den bara gick upp och skakade på en gång. Och jag har den någonstans. Ja, den är 80. Hit. Nu får du pressa tungt. Eller? Pressa. Ja, den sitter. Ja. Bra, den där är över 80. Den är över 80. På tailen. Fy fan vad bra. Herregud. Så jävla bra gubben. En 80-fisk. Så jävla skönt. Fan vad man kan bli glad för en 80-fisk. Ja, herregud. Shit. Fin fisk. Tänk att man blir så glad för såna här små. Fan vad bra. Fan vad vi 84 kämpar. härliga Och centimeter. så får jag sånt hugg första kastet. Oh happy days, oh happy days. Shit. Det där behövdes i Svartsonkers båt. Fullt papper och nu tar de sikte på toppteamen. Good. Yeah, better. Good. Snyggt, Pierre. Oj. Go on. Yeah, I take it there. Ja! Den där var viktig. Not big, but this is better.
Den där var viktig. Den där var viktig. Nice. Den Good där take. var så bra. It was a good bite, you know, just over the rock. Nice. Cool. Nice. Down again. Yeah, it's good fun, and especially if that one is like 7.6. That's the instant big shad, 10 to 32 gram, and it's super fun for the fish like this, even smaller. Really nice, and you can still, you see, control the fish, no problem. Good fun. It's good for that small bait because you feel and you cast a bit better, you know. Okay, we check the size? Yep. Really happy with that one. It's definitely an upgrade, 89 centimeters. Beautiful pike, look at the color of the fish, the marking, it's beautiful. Especially on that clear water when you fight them, it's so cool to see them coming up. So yeah, put it back and we insist there. I have a follower there, 2 fish on the same time follow the bait. So it looks like the nano is the key now because this place have been fished by Soder, and we passed behind with a smaller bait and we took it. So looks like downsizing it's good. Thank you. Bye bye. Yes. That's true, man. Cool. Oof. Nice. Good job, man. Cool. I don't know. Fish. Better? I don't know. No, a small one. Sure. I think so. Maybe. I don't know. Better. Oj, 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 oj. This is a good one. It's just strong. Yeah! Nice one. Oof! 70, 78, 79. Maybe 80. 80. Oh, nice. Cool. Ooh. Good job, my friend. It's a good spot there. Så kul! Ja, vi har ju hållit på bytt beten och försökt fiska olika hela tiden, men sista timmarna så tog Pierre 3 fiskar rätt snabbt. Så det var bara att byta och köra samma då. Så vi har gått ner till riktigt små beten med lätta huvuden. Och det verkar vara melodin. Kul! Två stabila fiskar och CVC erövrar för första gången ledarplatsen. Andra team är över 400 cm och nu är Mojon på topp. Sett till scoreboarden är det väldigt jämnt med ett undantag. Regerande mästarna Team Westin som har haft en ruggigt tuff förmiddag. Våra tankar kring förmiddagen just nu är ganska... Vi visste att det skulle bli svårt. Men så här svårt trodde vi aldrig att det skulle vara. Att fånga fisk. Det är helt sjukt faktiskt. Och alla hade ju svårt på reket här. Det är därför alla ligger i samma vik. Men vi hade ju hoppats på att försöka göra någonting lite eget i alla fall. Annorlunda än de andra och försöka hitta lite större fisk. Och när det är så här segt, alltså det är ju såklart... Då ska man ju köra på safecards på tips liksom. Och gå på liksom, säkra kort. Och det är det de andra har gjort. Nu tror inte jag att de har någon ösfiske där inne heller. Men vi får kämpa med näbbar och klor för att fylla pappret här. Ja, men vi har några spots till att riva av här. Så det är absolut inte slut för dagarna. Nej, vi ger inte upp. Men alltså det här hade jag aldrig väntat mig. Nej. Aldrig väntat mig. Vi hade segt på reket men då fick vi ändå fisk liksom. Vi kommer hitta dem. De håller coronaavstånd de här gäddorna. De håller sig långt borta från oss. Är det inte över 60 eller? Vet inte. Jo, kanske.
Kanske är 60. Ja, men det är det nog. Det betyder godkänt. Det är det nog. Ja, den är nog 60. Ja, men det tror jag. Lite monster-vibe. Ja, det på monster-vibe har vi krattat en liten kant. Ja, den är lite bättre. Den är bra. Lilla enkrona. Nej, det är ingen stor, men, Nej, men den är störst idag i alla fall. Störst idag. Det är, jag kör emot den. Den är bara att sopa på det. Jajamän. Nej! Nej! Satfläsk alltså. Det, du hade alldeles varit nära på den där. Ja, för långt men det är ut. ju det med en sån här liten spinnerbait med en pytteliten krok. Det där var en 75-80 i alla fall. Ja, den var lätt 70. Det var ju typiskt. Det där var inte ens nära på hova. Den har vi behövt. Och det är lite kul, en snabb tanke bara. Jag har sett folk kommentera så här typ på YouTube och sånt. Bara, kolla, nu önskar de att de inte kör Hullinglös för de tappar fisk. Kolla tidigare säsonger av Pikefight, alltså innan 2019. Alla lagarna tappar fisk. Och vissa lag tappar ju mycket fisk ändå, fast det är hullingar. Har du ett hugg, får kontakt och den släpper direkt. Det har ingenting med hullingarna att göra. Alltså, den sitter dåligt. Så är det. Har du spänd lina, Ja, ge dig efter. spelar hullingarna liksom ingen roll. Den är över 60, ta den då. Den är 60. Den kom ut från stockarna. Han gillar krabban alltså. Ja, vi måste göra någonting efter lunch i alla fall. Ja. Jag tror bara det är fortsätta på planen, eller? Ja, tänk att då byter vi ställe i alla fall. Åker vidare. Ja. Känns som att vi inte kan grinda så mycket mer här. Nej, det kan ju... Vi får se när vi får... Rapporten, ja. Jag tror det är en bra idé ändå att stanna och läsa rapporten. Ja, men det ska vi göra. Det tycker jag också. Härligt. Den här Beast Twin alltså, den är... Det är så här man ska använda Beast Twin. Först sopar man rent med hybrid. Sen så kommer dammsugen och det är Beast Twin. Bra Tack. Tobbe! Ja, det är ju ändå en 70-plussare det här liksom. Det är så härligt. att, vad ska man säga? Kolla vilken vacker gädda. Super fin gädda. Hej då på dig lilla gädda. Vad trevligt. Den Mycket trevligt. small på bra. Ja, vad kul den. att han tar det. Men alltså, det är inte lätt att få de här huggen idag. Inte för oss i alla fall. Det är väldigt mycket små pill och grejer innan de verkligen sitter där. Jag gillar verkligen Beast Twin för det här är ett bete som skiljer sig från mängden. Det finns ju en hel del olika mjukbeten som har den här vanliga jiggstjärten. Det är många som har paddelstjärten. Men de som har de här förföriska dubbelsvansarna, det är inte alls lika många skulle jag säga. Oh, the take. Jesus Christ. Some take, I don't know. I think so. Yeah. Wait up. Yeah, that's maybe the best. Yeah. Wow, the take was cool. You ready? I have it here. I'm there. Oj. I'm going to turn it on this way, okay? Yeah. It was cool take, you see that? I saw it. Oj. Come on.
I have a small rod. It's not easy to pull. Okay. That was good netting. Fan, Jesus. Oh, I have cramp. They have started moving out, the fish. And better fish outside. Nu är vi i mynningen till den här viken och det känns precis som att det har börjat bli för varmt. Fisken börjar gå ut och käka så att jag tror vi kan fiska oss hela vägen ut och få fisk här. Det ska bli ruggigt kul. They're really on the rock there. We meet like maybe 15 pike now in no time, and they take it. If you meet them, they take it good, so it's good. Oh, good take. Big one. Yeah, it could be good. No. Yeah. They really like this nano. You go back. I anchor here because it's lunch now. Okay. I take this fish. Yeah, but you don't need the net for that one, I think. Are you sure? I never trust you, my friend. I know. But no, it's not big. Take it easy. Is it 7 to 9? It's good. Yeah, it's good. Yeah, it's really good. Yeah, it's 80. Maybe. Yeah, it is. It's a small one, always. Nice. Nu har vi alla fiskar över 80. Före lunch, känns skönt. Kan vi liksom softa lite. Imponerande slutminuter av CVC. Alla fiskar över 80 cm och nu väntar för deras del en trevlig lunchrapportering om läget bland teamen. I en hedrande ledning, catch with care. En väl genomförd förmiddag sätter laget i en god position för resten av dagen. Strax bakom, 13 Fishing, tätt följda av ABU Garcia. Gemensamt för de 5 lagen i topp är att de endast behöver uppgradera en gädda för att plocka placeringar. För Westin gäller att bryta ihop och komma igen, för just nu ser det inte särskilt ljust ut. Okay, but we have 417. We are on the top. We are on the lead. Super. But that's good. Yeah, but still we need to improve. Of course, but it's good. We're on the right direction anyway. Ja, det här var ju riktigt kul alltså. Det här var ju superkul. Really nice. It's fun too. Yeah. They take so hard. Small rod. That's so nice. 417 och CVC-ledare som vi trodde då. Ja, och så vi tvåa. Skönt. Ja. Det är grymt alltså. Det är tufft idag. Det är riktigt tufft idag. Där ska vi... Ja, det här, nu vart det vind under seglet. Ja. Men vi är 3 i alla fall. Ja, det var ju det vi hade hoppats på. Sämst 3. Ja. Hade vi fått vår stora gädda, då hade vi typ varit liksom upp mot första platsen. Men det är ju så, det är lika för alla. Ja, gud ja. Men det är frågan vad vi ska hitta på. Jag tror att Trumman och de har fått dem där i en annan vik. Tror du det? Jag är helt övertygad om det. Helt klart kan man säga att fiskarna som vi visste, som vi såg vid vårt rek, simmade i viken. De simmar i viken. Vi lyckas inte dra dem helt enkelt. Nej. Om vi skulle downsiza mer eller om vi hade oflytt, eller jag vet faktiskt inte. Här har vi 45 minuter bilåka. Vi har en rampning in i city. Och lite båt som ish 1 timme ungefär. Så har vi chansen. Det är stenft däremellan nu. Ja, men vi måste löpa på. Vi är fortfarande med i matchen. Fan vad kul. Näst sist är vi. Näst sist. Lite väntat, lite jobbigt. Ja, jag vet ju att det är en del fiskar i den här maren, men man kan inte ligga 5 båtar där alltså. Fan, man skulle kört på safecards alltså, eller safecardet. Så går det ibland när man vill försöka fånga en större fisk. Saltfläsk. Du vet väl om att alla produkter som används i Pikefight går att köpa på sportfiskeprylar.se. Och du, glöm inte att prenumerera på kanalen för att alltid vara först med att se avsnitten. Och lämna gärna en tumme upp.